Okej, gott folk. Det är väl nu då som vi skulle kunna kicka igång årets festival. Och det är vi ju alla på plats helt enkelt. Första bandet här då ska komma och spela alldeles strax. Kommer bli en fantastisk god blandning av olika sorters musik. Bland annat lite härlig punk, lite singer-songwriter, lite reggae. Kommer bli lite av varje. Nu kommer ett band som heter Why Are You Wearing That Stupid Man Suit? Varsågoda, en stor applåd! Oh, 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 oh